det är dags för ett nytt spännande avsnitt av Hemsökt. Samir, Julia, Mikael och Caroline besöker i denna serie några av Sveriges mest hemsökta platser. I detta avsnitt åker teamet in i de norrländska skogarna för att utreda Sandträsk sanatorium. Då är vi i Sandträsk igen. Äntligen. Äntligen, jag håller med. Äntligen, det här är det mest spännande huset jag har varit i. Så det ska bli så kul att ha mycket utrustning och mycket tid på sig. Och att det bara är vi här. Det ska bli riktigt spännande. Är det den här gången jag kommer få se någonting och börja tro jättemycket på det här, eller? Ja, vi får se. Vi får se. Jag gjorde min första spökvandring här och det ska bli ännu roligare nu när vi kommer tillbaka på riktigt och liksom får utreda. Och speciellt nu när vi får tillgång till ställen som egentligen är stängda. Och det ska bli grymt spännande. Sanatoriet öppnades på 30-talet för att vårda tuberkulossjuka patienter. Byggnaden är 13 000 kvadratmeter stor och hade under åren 1931 till 1964 runt 32 000 patienter inskrivna. Drygt 16 000 av patienterna miste livet i den svåra sjukdomen här i Sandträsk. Hej, jag heter Anna Monkvara och jag har sköter om det här sanatoriet åt en norsk indier som äger det här. Jag är vaktmästare, jag ser till att försöka hålla ordning och reda här och försöka hålla inbrottarna utanför. Därför jag gör guidningar och insläpp och sånt här. Jag håller på med det här sedan 2009. Så det är 13 år. 13-14 år är det. Så. Och så sista 12 åren så har jag gjort insamling för världens barn och sånt där. Så jag tar avgift nu så att om du betalar gladeligen så att det går till bra syften. Jag värnar om den här byggnaden för att det står mig. Jag har själv jobbat här med utvecklingsstörda och sånt där. Och jag har jobbat inom försvaret i 35 år. Men det jobbet var det bästa jobbet jag haft faktiskt. Få jobba med människor. Så, sånt gillar jag. Jag går in med respekt. Det gör jag. Bara rummet här vi sitter, här har alla döda passerat sista vilan. Och just det här, men jag känner det här, samtidigt värmen när jag kommer in här. För att de vet att jag värnar om det här. Och jag har ju det här med själar och sånt där. Jag måste se för att tro någonting. Men det är klart, jag har ju upplevt saker och ting här, men mycket behåller jag för mig själv. Berättar jag allt som har hänt mig, liksom då kommer de jättemycket hit. Om du förstår vad jag menar. Så att, jag har ju känt mycket det här. Jag har fått klapp på axeln. Jag har passerat någon kallt. De har följt med mig när jag har gått. Jag har känt sådana här touchy när de har gått förbi mig. Och det här öppna dörrar, stängt dörrar. Ibland har jag fått vägvisning och lite sådana där grejer som... För jag har gått här många mil själv. Jo, alltså det finns ju... man hör ju hur folk som har berättat, de som har jobbat här bland annat. Och vad de har sett och sånt där. Och bland annat om en liten flicka som... För att de brände ju lungor och revben här. Och de brände en hel människa, en liten flicka, 7 år. Som de brände och det hände på 30-talet. Och så har det gått liksom... jag har rykten om att hon går igen och sånt där. Och vi hade ett medium här och så fick ett namn på flickan. Men jag vet, Emma. Och så har man hört om vita damen, svarta damen, gråa damen. Beror på vem som berättar. Det är så fränt, jag har en granne här som jobbar i köket. Hon kommer från Finland och bryter så här riktigt. Och hon sa till mig att, ja, den sköterska som är kallad för vita damen eller svarta damen. Hon sa till mig en gång,
Jag var och hälsade på sen. Den där särringen har jag jagat många gånger. Och så när jag stått i köket så kommer hon liksom så här 30-40-talsklädd så här sköterska och så. Och så sa hon, du ska inte vara här. Och så när folk har följt henne, jag vet inte vilken lägenhet det, men så när hon har gått in i rummet där så är ingen där. Hon har sagt, henne har jag jagat många gånger. Jag jobbar själv här innan jag rök in i lumpen. Och så var det för länge sedan, det var första gången det kom ett sånt här spökjägare. Det var en kille från Dalarna, Martin hette han, och så hade han ett medium som hette Monica. Och så kom han till dörren där och så skulle han öppna dörren och så sa han, stopp. Här känner jag barn, sa han. Och så började hon prata och så här. Och så stod jag i korridoren och han sa en massa namn och så sa jag till honom att pröva med Ragnar och Elisabeth. Och så gjorde han och så sa han att är det Ragnar och Elisabeth? För han kände av liksom två stycken här. Och så när han sa det så kom det som två orber under sängen och så flög ut så här över kameran in i där jag stod. Jag liksom, wow, coolt. Det var svincoolt faktiskt. Och så gick vi till festivitetssalen och han ville höra mer om Ragnar och Elisabeth. Och det var så, när jag jobbade här så sov Elisabeth på avdelning 5 och Ragnar avdelning 6. För Monica sa att de är kvar här och sånt där. För hon hade frågat Elisabeth om hon ville lämna liksom på. Hon ville det men inte Ragnar. Och just det här Ragnar och Elisabeth det var ett kärlekspar. Elisabeth, hon gick omkring och nynna sånger och sånt där hela tiden. Hon var så här nöjd med livet. De var väl i 40-årsåldern, de var den här storleken kanske. Avdelning 6 längst in, där bodde Ragnar. Han var så här jävligt pedant, allting på. Han var så här strikt. När man gick in till honom så hade han kammarmatt fransen och sånt där. Och jag var ju 18-19 när jag var här och jobbade. Så gick jag in dit och så sparkade till mattan liksom så här. Råkade, tjena Ragnar, han liksom... Satan! Och så ställde på sig knä och så rättade till fransarna för det ska vara ordning och reda. Och hans dagsuppgift, han gick till avdelning 5, hämtade Elisabeth, tog henne i hand och så gick ner för huvudtrappen och ut genom huvudingången. Och så gick han till panget som var nere i hörnet där, när man kör ner så är en stor björk där. Där bredvid stod ett pensionat som kallades för panget. Han får dit varje dag. Vad han gjorde, jag tror han köpte en klubba, någon godis. Och det är 283 meter dit. Och det tog han 2 timmar att ta sig dit ner. För att han höll Elisabeth i handen och så han hade ju blåst kottar och barr på vägen. Han plockade upp allt. Satan, så. Det var hans dagsuppgift. Och så kom han tillbaka, det tog en timme tillbaka för det hade ju blåst tillbaka lite. Så att, så det där kärleksparet, den tydligen finns kvar här. Enligt Monica då, med mediet. Min syster låg här 98 för whiplash-skada och så bodde hon på avdelning 4, rum 19. Och så lärde hon känna en tjej från Gällivare som bodde avdelning 3, rum 13. De umgicks och lärde känna varandra och så sista dagen när de skulle åka hem så sa hon att jag har haft nattlig besök nästan varje natt. Och syrran frågade, jaha, har du haft kara på rummet? Nej, inte riktigt, sa hon. Att nästan varje natt så kom en liten flicka i hennes rum. Och satte fotändan på sängen och så spydde hon och så försvann hon. Syrran frågade, var det inte äckligt? Ja, det var så här ruskigt i början. Men sen när hon inte kom så saknade hon henne. Så att hon sa att det var annorlunda att sova här. Och det är flera som har känt av det där. Den spännande byggnad. Det är därför jag håller på. Det är spännande och jag vill bevara här. Och de som, om det är någon kvar här så... De kanske vill vara kvar här för att det är ju samtidigt underbart här. Ja, skulle man lämna det här vind för våg så skulle... Ja,
Det ska inte vara någon ruta hel och så blir de här inbrotten, fortsätter in i villorna här kring och sånt där. Mycket därför. Så att jag har försökt vädja via, ja, via er då och sånt där och sånt där. Att ring mig, alla får komma in. Alla får komma in. Det är bara ring till mig så gör vi upp tider. Det är som enklast och slipper man ha en arg farbror här i byn. Kommer teamet få fram bevis på att det finns energier kvar i byggnaden? Kommer man att kunna dokumentera de paranormala fenomen som enligt sägnen finns och rör sig här i mörkret? Det får du veta i detta avsnitt av Hemsökt. Eftersom att vi har varit här tidigare så vi skippar dagsvandringen. Vi vet ju att det finns ju ingen el i hela huset. Vi har varit här så många gånger. Men nu ska vi som lägga fokus på att få ut så mycket instrument som möjligt och få så mycket uppmätt som möjligt. Ja. Här är det många som har passerat. Har vi någon med oss här inne? Kan du gå fram till något av instrumenten här? Vad hette Elisabeth och vad hette den andra? Var det Ragnar, va? Ragnar. Var det Ragnar? Jag tror det var Ragnar. Har vi någon Ragnar eller Elisabeth med oss här? Om du går fram till någon av lamporna som lyser här, då kommer vi kunna se att du är med här. Eller om du kan ta i någon av de här järnpinnarna som sticker upp. Här är det klart. Kan du komma tillbaka där fram till nätan där igen? Utslag. Oj, här också. Tack så mycket. Kan du gå upp till rött? Kan du gå upp till rött på mätan där? Gå ännu närmare den. Ta tag i den. Oj. Det är som en puls. Ja. Kan du gå bort från den helt då? Så den slutar lysa. Tack. Vad fan var det där? Det känns väldigt lugnt här inne. Men tycker alltid det har känts lugnt här inne. Jag har aldrig någonsin känt att det skulle vara någonting här inne. Ja, det känns väldigt, väldigt lugnt. Mm. Nu kan det ju vara någonting här ändå, fast det är lugnt, men det, man får inte den där, det är verkligen noll obehag här inne. Ja, oh, nej, inget. Det är väldigt så där bara lugnt. Ja. Oh. Ja, var det kring 14 000 som hade passerat? 16 000. De hade dött här. Det är 16 000 som har passerat det här rummet. Här inne kan det vara 5 stycken. Samtidigt. Samtidigt. Mm. Det var här jag kände en gång någonting som höll i min hand. Det var exakt här. Just det. Mm.
en av de grejerna som jag inte kan förklara riktigt. Det var verkligen med så här värme och tryck och allting. Det var så sjukt. Ja. Är det någon här med oss? Kan du gå fram till någon av lamporna som lyser? Antingen den blåa, röda eller gröna lampan. Om det är någon här inne, kan du i så fall gå fram till någon av våra instrument här? Om du tar i den med röd lampa så kommer den att låta så här, den här antennen som sticker upp. Går du fram till den blåa så kommer jag se dig om du är nära. Och går du förbi den här, då kommer den spela. Är det någon här som kan göra någon av de tre sakerna för mig? Är det någon som kan komma gående här in till mig här? Kan du komma upp här på scenen här med mig? Med mig här. Kom in här, så, kommer vi, så ser vi att ni är här. Kommer vi höra er på speldosan där när ni passerar? Sista chansen innan vi går vidare till ett annat rum. Kom gående här i korridoren mellan stolarna mot mig. Eller om du är redan här, gå fram till något av instrumenten som är här framför oss. Den blåa lampan eller den röda lampan med antennen där på scenen. Kan du ta i någon av dem? Ja, vi går vidare. Än är det tidigt under kvällen här. Vi har varit runt i lite olika rum. Vi har varit i sista vilan. Vi har varit i tvätterian. Vi har varit i kyrkan. Vi har varit även nu i festsalen också. Och känslan är fortfarande att det är ganska lugnt än så länge. Som sagt, det är tidigt på kvällen och vi går in just nu och bara känner in och ser om vi kan få några utslag på de här kända platserna där det har sagts att det har rört sig mycket. Är det någon som har varit i det här rummet? Jag vet inte hur man ska förklara det här, Micke. Jag har inte frågat faktiskt. Det är ju liksom ett hål här och det. Har man tömt en människa här som har gått bort? Eller? Jag tror att det är någon form av tvätt. Alltså att de har tvättat folk här. Mm. Men det ser ju väldigt makabert ut. Ut som en skräckfilm rakt av. Verkligen en skräckfilm. Men den här bänken har ju stått här säkert i 40 år. Alltså, om det räcker. Mm. Oj, fan vad är det där? Vilken jävla smäll. Hörde du? Tycker du det känns här inne kontra... andra ställen. Jag vet inte. Det kan ju vara också på grund av att man, som vi sa nyss, det känns som att en skräckfilm här inne. Känns lite så här obehagligt, men jag tror att det är samtidigt mitt huvud som funderar vad som egentligen har pågått här. Det känns som att miljön i det här, alltså miljön gör ju en del med sinnesnärvaron. Absolut. Men ändå fortfarande inte den där att man har svårt att andas eller lite grejer som man har känt förut på tidigare utredningar och även här när vi har varit här sedan tidigt, alltså när vi var här förut. Alltså bitvis har du känt tungt att gå omkring här, men, men den känslan har jag inte nu. Jag menar just nu i det här rummet, precis. Nej, alltså vi har ju som sagt, det är ju liksom 13 000 kvadrat. Så det är ju några rum att undersöka. Mm. Så vi rullar nog vidare. Vi rullar vidare.
Nu är vi i ett sånt här fikarum här, så vi tar lite blåsig om det är någonting. Kalibrera den där. Det var samma när vi var här sist också i det här rummet. Är det du som brukar vara här inne? Kan du gå fram och ställa dig för att spela osan så det spelar jättemycket i så fall, om det är du som brukar vara här. Kan du ställa dig framför den helt och hållet? Då kommer den fortsätta spela. Tack så mycket. Har du jobbat här? Du kan svara ja genom att ställa dig framför speldosan så den börjar spela. Bra, då förstår du. Har du jobbat här? Var du en sjuksköterska? Eller var du kanske en läkare? Eller var du en patient här? Kan du komma och ställa dig framför speldosan där igen så den börjar spela så jag vet om du är kvar här? Är du kvar här med oss? Tack så mycket. Jag kommer lägga ut en annan grej här nu också. Som du kan, om du går fram till den så kommer den börja lysa. Jag sätter den här. Kan du gå fram till den där blåa lampan som är där? Mm. Skulle du kunna ställa dig framför den där blåa lampan? Så nära den som möjligt. Det är jag som lät honom. Ja. Kolla. Kan du ta tag i den antennen ordentligt så den låter ännu mer? Kan du gå ännu närmare den? Har du ett ökar också? Mm. Ökar det. Två utslag. Speldosa och rempot. Kan du gå ännu närmare den? Ta tag verkligen i antennen. Då kommer det fler lampor att lysa på den. Ja, släpp den. Den där snurrar. Nu. Ta min energi om du behöver. Ja. Kan du ta tag i den här antennen ännu hårdare? Nu är det verkligen alltså dubbelt. Skulle det bara vara om den blåa också. Paraskopet skulle börja lysa. Jackpot. Då är det jackpot. Skulle du kunna gå fram till den blåa lampan där också i mitten? Tack så mycket. Det är hur mycket som helst. Jag vet inte vad det är med den här kafeterian. Det var också sist när vi var här och bara sprang runt och höll på. Det kafeterian, men det var här i fikarummet. Det är mer rätt. Det är många som har passerat här. Kan du släppa den där grejen där borta med antennen så den blir tyst? Kan du backa från den? Släpp den där.
Jag minskade det lite grann. Kan du backa från den där antenngrejen som lyser rött? Så den blir tyst. Nu kommer jag dra ner den. Nej, nu. Tack så mycket. Kan du släppa den? Kan du backa? Tack. Då ska vi ta och bege oss ner till källaren här. Där den här ugnen är. Och där nere vi sätter den i dörren. Nu jag ska komma låta här, Kjellosan. Trodde jag. Ja. Right, vart är vi? Nu är vi i pannrummet där man har eldat upp alla lungor och då även en liten sexårig flicka. Precis. Är det någon som är med oss här? Kan du gå fram till speldosan här igen? Det var kanske mer berättande. Ska jag fortsätta berätta? Fortsätt berätta. Ja. Det var en sexårig flicka då som man eldade upp här. På grund av att man ansåg att hon var så pass smittad av tuberkulos. Så i vanliga fall eldade man ju bara upp lungorna. På de som hade gått bort. För att det inte då skulle spridas vidare. Det att man ville liksom förstöra dem. Men hon var så pass illa däran att man eldade väl upp hela henne. Och hon är en enda som man har eldat upp. En hel människa alltså. Så det är ju en intressant men väldigt hemsk historia. Intressant i vårt syfte då att utreda, men väldigt hemskt i verkligheten då att det har hänt. Det finns väldigt många sådana historier här. Är det någon som är här? Kan du gå fram till något av våra verktyg som är här i så fall? Antingen du går fram för den här spelosan. Tack så jättemycket. Det är alltså inte jag med den. Är det den lilla flickan som är med oss här? Kan du ställa dig framför speldosan då i så fall? Tack. Du som är med oss, om du är den här lilla flickan, kan du gå fram till antingen den här röda lampan som lyser här på golvet eller den blåa som är där vid dörren. Om du, den röda lampan, om man tar i antennen så sticker den upp, då kommer den låta så här som mycket gör nu. Går du fram till den där blåa lampan så kommer den börja lysa. Det kan vi tyvärr inte visa hur man gör. Tack så mycket. Kan du gå fram till någon av de här på golvet här? Lite. Ja. Är du kvar här med oss? Kan du gå fram till speldosan här igen om du är kvar här med oss? Så vi vet att du är här. Så den börjar spela. Är det du? Tack så mycket. Är det du, Emma, som är med oss? Hej.
Emma, om det är du, kan du gå fram till någon av de här andra grejerna som vi har här på golvet? Ta tag i den där antennen så den börjar låta. Eller gå fram bara till den där blåa vid dörrkanten så kommer den börja lysa. Vill du att vi ska gå härifrån? Världens drag när du sa det. Bara knackade så här att det är som... Jag kände ingenting. Nej. Bara... Det är som att det bara... Ja, men då får vi säga tack. Då tackar vi för oss. Vad kände du? Vad sa du? Kände du? Det var ju ändå ganska häftigt med speldosen att den liksom kom igång. Ja, det måste jag ändå säga. Alltså, det känns som att... Det är lite svårt att beskriva det här. Det känns ju som att det här, eller det, uppenbarligen så händer det grejer. Mm. Men det känns inte så här. På en del ställen har det känts obehagligt att vara. Mm. Men jag känner inte att det är en obehaglig närvaro. Nej, precis. Men man märker att det är saker som händer. Precis. Ja, men då delar vi samma uppfattning, absolut. Mm. Vi ser ju bara liksom genom kameran. Ja, men vi går vidare. Vi går vidare. Startar den här. Emma, är du här? Om du går in i rummet eller ut i rummet, då kommer vi se det på golvet här. Om du går nära de blåa lamporna. Om du går nära de röda lamporna så kommer de börja låta. Den gröna lampan kommer visa om du är där. Så du kan ta tag i någon av lamporna. Ja. Vad högt det var. Jag var inte beredd på det. Det lät som någonting med jag. Ja. Ja. Jag, typ. Men det är som att den var lite less på... Ja. Från Lena. Lena, mamma. Nina. Någonting med A i slutet lät det som. Eller så var det någon på finska. På finska. Det finns säkert någon som har varit där som pratar finska. Det var ju samma röst i alla fall. Mm, lät så. Vill du prova att ta en av de här grejerna som lyser? Som ligger utspridda i rummet? Är det någon? Kan du säga det där igen? Lite högre. Det var jättelångt. Men vad sa den? Jag vet inte. Det här var bland de längsta. Det var väldigt långt. Det var väldigt långt. Här på sängkanten finns det plats åt dig. Vad är det som... Eller? Ja, typ något i den stilen. Jag hörde inte alls. Alltså. Om du undrar varför så är det bara för att vi vill se ifall det är någon här med oss. Vi vill ju prata med dig. Och se om du är här. Så du är varmt välkommen in i rummet. Vad heter du? Kan du få veta ditt namn?
hänt? Jag tyckte jag hörde John igen. Som vi hörde i Borgvattnet. Alltså, någonting på J i början i alla fall. Eller ja, eller... Men det var en man i alla fall. Det var inte samma röst. Var kan det vara, Kent? Ja, men du vet det är svårt på plats. Nej, det är det. Ja, det är jättesvårt att höra vad de säger. Tycker han sa Kent. Vad är det som händer med de typ längre meningarna? Ja, jättelånga. Aldrig varit med om det förut. Jag tyckte inte att det där lät som svenska. Nej, men jag tycker att jag har hört finska flera gånger. Sitta som att man kan finska. Eller typ, inte finska, men typ men, finsk brytning. Eller så här. Det kanske bara för att jag har tänkt på det, men det låter typ så. Det är inte så. Vad hände på slutet? Det är som att den börjar med ord och sen blir den jättekonstigt. Du provar att öka hastigheten. Mm. Jag ligger på nu 3. Ligger på 3 nu? Mm. Sitter på 5. Nej. Är du från Finland? Tjenare. Hej. Vad heter du? Direkt alltså. Direkt. Har du jobbat? Ursäkta. Vad sa du? Rasmus. Hospice. Ja. Det heter som hospice. Hospice eller Rasmus. Alltså någonting med... Har du jobbat här tidigare? Eller jobbar du här nu? Har vi någon Emma med oss här? Eller Ragnar? Är Elisabeth med? Ragnar? Är det Ragnar som är med? Nej. Är det Elisabeth som är med? Är det någon annan som är med? När jag frågade om Elisabeth så började den här ge utslag. Är jag med fan? Mm. Är du här inne med oss, Elisabeth? Du kan gå. Jättesvårt, men jag tyckte jag hörde fixar. Men jag säger inte, jag vet ju självklart inte säkert. Det var jättesvårt. Det lät som att man med X i alla fall. Ja, man hörde IX tyckte man hörde. Alltså X, någonting. Mm. Kan du gå fram till den här mätaren som jag håller i handen igen? Du gick fram så att den höjdes upp så lamporna började blinka på den. Okej. Okay. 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 Ja, jag hörde också det. Hörde du också? Det lät som okej. Du kan egentligen gå fram till vilken lampa som helst. Antingen den blåa eller den röda.
Eller den gröna som Caroline håller i. Eller så kan du prata med oss genom portalen. Vill du att vi ska dra härifrån? Då har vi fått höra lite röster. Mm. Lite långa meningar som var lite oklara. Vi får se vad de säger sen när man lyssnar på dem. Ja, precis. Men det var väldigt långa meningar. Mm. Så det blir spännande. Det är inte så ofta det händer. Nej, inte så där långa. Nej. Och inte om de är på finska. Nej, precis. Eller om det är någon som har finskt. Jag kan inte koppla utländskt. Ja, det ska bli spännande. Jag har inte hört något sånt förut. Nej. Nej, men nu börjar det hända lite mer grejer, så att nu börjar det vara riktigt kul. Och nu ska vi vidare till ett ställe som Allan har gett oss tillträde till, som egentligen är stängt. Så det ska bli spännande att se vad vi kan få fram där. Vilken sida var det på? Där fåtöljerna är. Det är som vid bordet nu. Det är som att någon krälar efter golvet. Här. Vart? Vart? På golvet. Se, kolla. Oj, är Caroline i fokus eller? Men vad händer med Caroline? Ta ett steg utåt i det fria. Jaha, där. Och sådär. Det är som en liten person som är bredvid. Alltså, ja. Emma, är det du som är här med oss? Fortfarande på den här sidan, eller? Ja, det är precis på andra sidan bordet. Så. Där borta? Mm. Ja. Nu är du som i huvudet. Det var dessutom på den tredje där nästan. Ja, precis. Den kan ju bara mappa upp två åt gången, så det blir ju... Men den vill plocka upp någonting. Kolla, den vill plocka upp någonting där, precis. Oj, det är överallt. Det är överallt i flera stycken. Oj, nu blinkar den här till. Caroline, prova att gå ner från stationen om den är kvar. Om den får upp någon fler. Kom och kolla på det. Det är som att det är någon som bestämmer på varje plats på något sätt. Mm. Ja, nu räcker det. Ja, nu räcker det ungefär, precis. Så en hjälp. En så hjälp, va? Ja, det lät som det. Vem är det som behöver hjälp? Har vi någon läkare här? Det lät som Sven, eller jag vet inte. Vad tyckte ni? Jag vet inte, men det lät som en man som var väldigt bestämd. Ja. Men jag hörde inte vad de sa. Det är så himla svårt att höra vad de säger. Är det någon läkare här som är här? Någon överläkare? För att förklara då. Det var lite hierarki här. De vanliga läkarna fick sitta i det här bordet. Och överläkarna fick sitta här då. En trappa upp. Få alldeles... Där. I hörnet. Ja, där nere. Här någonstans. Nej, i stolen. Får se vart blir det då? Det blir till höger. Ja, till höger.
Nu är det någon som står bredvid dig. Står det bredvid mig? I soffan typ. Där då? Ja. Oj. Den petar på ditt huvud. Ja. Typ klappar dig på huvudet. Är det okej att jag är här? Tror inte de tycker det. Nu är han i fåtöljen bredvid dig. Oj. Försvann. Var det ett lågt gå eller? Gå eller hallå eller någonting. Mm, något sånt, eller hur? Är det någon som är med oss här nere? Kanske sett den där i trappan kanske. Se om det kommer någon som kommer ner. Var det så lätt? Om det är någon här, kan du gå fram och ta i så var det den här antennen, då kommer den låta. Eller kom ner till oss här i trappen, då kommer vi se det om du går förbi den här blåa lampan. Knäpptyst här nere. Om du går framför våran speldosa här eller något så kommer vi höra att du är. Ställer dig bara här. Jäklar, det var det stelaste pianot man har tryckt på i sitt liv. Och du har skickat. Kolla om det är någon här nere. Det var ett tag sedan man stämde det där. Jag vet inte om det här är något typ sällskapsrum eller? Det var jag, sorry. Det grejer överallt. Jo. Fascinerande vad som händer vid ett hus, direkt man slår av liksom värme och allt. Man har svårt att tänka sig att någon har liksom suttit här en gång i tiden och spelat piano. Mm. Att folk har kommit in genom de här dörrarna. Precis. Ja. Nu sitter den på stolen. Nej. Oj, stå kvar Caroline. Precis som du säger om så kan vi göra. Det var ju mycket som sa om pianot. Ja. Det är någon som verkligen, alltså du får, det som är grönt är det som har verkligen mappats upp. Om det är grått så är det att den inte riktigt ser det. Så det, den har fått hela kroppen utom benet och lite grann av halsen. Men ser ni vad det är där för grön? Ja. Det är någon grönt på pianot va? Ja. En grön punkt. Karin, kan du prova att gå ut i bild ditåt då? Se, jo, det kommer en till. Ja, en till. Ja. Jajamän. Två stycken. De där är klockrena.
Gud vad häftigt. Är det någon som kan säga sitt namn? Vi har ett röstverktyg där, så vi kan höra om ni pratar också. Vad heter du? Hör du också där uppifrån? Ja, det där var så fränt. Jag har aldrig varit med om att, att det blir som en... Det blir som en grön prick som indikerar då på våran kräckkamera att det ska finnas någonting mer. Den kan ju bara mappa upp som sagt två stycken samtidigt. Så när Caroline stod där bredvid den som satt i stolen så såg vi den där gröna pricken. Och då när hon gick iväg då, puff, så kom det upp en till. Skitfränt, aldrig varit med om det. Och det är ganska roligt också och coolt att de sitter liksom och är vid ett piano. Liksom. Ja, det är skithäftigt. Det är helt otroligt. Oh, så häftigt. Men det är också den där som sitter i stolen. Den sitter ju verkligen i... Alltså, ser ni vinkeln alltid? Ja. Det är inte bara något kludd, utan det är verkligen... Kan du ta i den där på pianot, den där röda? I pinnen där som sticker upp. Kan du ta i den? Kan du ta greppa tag i pinnen där, som är på pianot, över den där lampan som lyser rött? Den är så bred, den som står vid pianot. Jag tror att det är två egentligen. Ja. Men det går ju bara att mappa upp två åt gången. Ja. Jag tror att det egentligen är tre vi ser. Fast nu är det, du ser det, det är fullt grön nu. Ja, den är ju riktigt. Kan jag prova lägga dit den här? Det var en till där, ja. En till sån där grön, som var punkt. Tidigare. En punkt? Ja. Aldrig sett det förut att det är en sån där grön punkt. Nej. Nej, det här är ju det tydligaste utslaget vi har fått på den här. Nej, nu försvann båda. Borta. Whoops. Ja, det gör ingenting. Hon tänkte väl att det var din tur att spela. Precis. Ja, med aning på en röstlåda. Ja, det där var ju skulle börja spela piano. Ja, det där var ju skitfett. Ja. Så får du med Caroline. Kan ni komma och spela på pianot igen? Det vi ser nu är Caroline. Och då ser man att i och med hennes ben inte syns ordentligt, då blir det sådär grått. Precis nu ser man båda två, då blir det fullt grönt. Kan du komma och sätta dig på stolen här igen och spela lite piano? Nej, de försvann. Har vi någon läkare som är i den här delen? Det sägs att det är här ni har hållit till. Har vi någon läkare eller någon överläkare här? Nu kalibrerar den där borta, va? Mm. Det där är inte kalibrering. Det där är inte kalibrering. Bra. Väldigt tydligt. Ja, vi ska respektera er och gå snart. Ett.
två ord. Det har varit väldigt unikt med den här utredningen. Men det är långa meningar. Ja, precis. Att det kommuniceras mer än bara ett ord liksom. Mm. Visst, vi har hört förut gå ut och det, men det, och sådär, men det kändes som att det är annat. Nu gör lite så här, Julia. Salamadon. Vadå? Tycker det är väldigt snabbt ibland när den väl säger någonting. Ja. Fast den pratar fort. Kan du komma in här igen? Har du varit läkare här? Så är det någonting som gör mig irriterad, så är det att man inte hör allt hon säger. Det går ju så fort, man är inte beredd att lyssna. Nej, man vet ju aldrig när det kommer. Nej. Har du fått något på EMF? Nej, ingenting. Gå. Ja. Nu ska gå igen. Du kopplar nu här. Det säger de ju jämt. Och speciellt de här små timmarna. Ja, gå. Mm. Gå hem. Så gå härifrån. Klockan är tre på natten och då säger liksom gå. Ja. Klockan var tre på natten i vattnet så säger gå. Ja. En sista gång. Vad heter du? Kan du säga ditt namn till oss? För jag har tyvärr inte hört det än ordentligt. Så försök säga det så tydligt som möjligt. Vincent, sa det. Du sa typ visst. Men det börjar på V i alla fall. Mm. Nej, jag vet ju inte säkert. Jag tycker det ska bli jättespännande att se vad alla röster har sagt. Ja, det ska bli riktigt spännande. Det har varit himla otydligt. Mm. Och långa meningar. Ja. Och saker som alla fyra har hört olika. Och det är jättesvårt när man börjar prata för att man vet inte när den börjar prata. Utan det bara kommer. Mm, precis. Men alltså, vilken utredning. Ja, verkligen. En del grejer har ju varit helt så här, alltså va? Det var ju verkligen så här stegrande om man säger så. Att... Ja, alltså i början var det jättelugnt. Mm. Och sen blev det så bitvis, ja men när vi var nere vid pannan där. Mm. Då var det som så här, ja nu börjar hända grejer. Och men det var ju som successivt, ju senare det blev, desto mer hände. Nej, men det jag gillar mest med Sandträsk egentligen, det är känslan av... ändå trygghet. Alltså det är en trygghet att vara här. Mm. Det är ju ska man säga inte ett spökhus. Nej, alltså det är ju inte obehagligt att vara här. Nej. En del ställen är ju obehagliga att vara på. Mm. Men det känns inte obehagligt även fast det har dött jättemånga människor här. Mm. Så känns det ju inte obehagligt på något sätt. Nej. Känslan man får här, det är att man får ändå utreda och utforska utan att man känner sig hotad. Ja men precis, och sen det är så himla mycket yta, det är så stort. Mm. Så att alltså, det kan ju vara, ja men ena gången då är det mycket aktivitet i det rummet, nästa gång då är det mycket aktivitet i det rummet. Det är så himla olika. Sen finns det ju några hotspots liksom där det nästan alltid händer grejer. Men man hittar som lite nya ställen och nya liksom instrument som funkar bäst på olika ställen tycker jag. Mm, ja, men jag håller med dig fullt ut. Nej, men som sagt, Emma förmodligen. Förmodligen. Vi fick i alla fall igenom lite grann på speldosen där nere när det gällde det. Vi fick uppmattningar, vi har fått igenom röster. Vi fick ju sjuka uppmattningar. Mm. Alltså, det var ju riktigt vid pianot där. Mm. Det var ju helt sin. Det har jag aldrig sett tidigare. Nej, och just det där också att det bara... som indikerar att det finns någonting mer. Ja, som en punkt och sen bara okej, backa bak och så bah, ja. Direkt. Nej, riktigt häftig utredning. Och skithäftigt. Vi tackar verkligen alla för att vi fick komma och som sagt, vill man åka till Sandträsk så är det bara kontakta honom så fixar han det. Mm. Kontakta Allan. Bryt er inte in och förstör. Det blir bara tråkigt för alla. Ha respekt. Tack så mycket för att ni kollade. Tusen tack.